de som sköter grindvaktsbefattningarna och så hos oss, det är våra gamla kamrater. Det där är inget konstigt. Vi kan gå till Förenta Staterna på 60-talet, 50-60-talet, när alla de här som varit neodivradikala då vänder om. Men det är märkvärdigt. Mycket märkvärdigt. Och det här bör vi vara uppmärksamma på. Därför att det är väldigt lätt att tro att det förekommer någon sorts indisk censur. De vill inte köpa, det är klart, det finns en massa reaktionärer inne och det som annat. Men det är inte där det ligger. Censuren ligger här. Och det är det allvarliga. Och när det gäller arbete och allt sånt, så man behöver inte leta efter konstiga nyheter eller personer som liksom jag varit inne och handlat i jobbet, utan man, precis det officiella, det som är officiell indisk nyhetsförmedling, som finns i officiella indiska regeringsrapporter och så vidare och så vidare. Där finns hela materialet. Och i mitt tal i London tog jag upp vissa exempel. Och här ska vi komma ihåg. Jag vill inte gå in i spekulationer om hur det går till. Jag tror inte det behövs inga grå, jag har kvar från förra kriget i begynnelsen, de här grå lapparna som skickas ut. Det behövs. Jag tror inte det behövs någon order uppifrån. Det sitter de i ryggmärgen när de kommit, när de lämnat, vad ska jag säga, aktivisttillvaron och kommit i beslutande position. Fast här och där slipper saker igenom när det gäller, vet ni, media, radio, tv och allting. Mycket mer intressanta saker också. När det gäller Indien är det så här. Jag vill börja med att säga det, för det är den första. Det är den första och allvarliga saken vi ska komma ihåg. Och vad vi kan göra för att bryta det, det vet jag inte. Nästa sak, och det gäller Indien som helhet. Det är att, ni vet ju att Indien, det är inte bara ett mycket stort land. Väldigt stor kultur och minnesmärken, allt är sant, det känner jag till. Och man kan mycket väl vara turist i Indien, underbart. Men det finns vissa grundläggande saker när det gäller Indien som man ofta glömmer. Enklast uttryck kan man säga det att om samhället är en pyramid, det vet jag, det behärskande klass. Om det var så, nu vill ju den indiska regeringen gärna att en 800 miljoner indier ska lämna jordlandet och urbaniseras och komma vidare. Om de 800 miljonerna gick och la sig på rygg och dog i natt, bortsett att de skulle lukta väldigt illa, så skulle sen Indien på ett sätt kunna vara ett relativt normalt kapitalistiskt land med överklass, medelklass, andra och hela strukturen. Det vill säga att det här är det grundläggande. Och att Indien är ett land, stor rikedom, det vet vi alla. Indien är faktiskt det enda land i världen där jag ätit på guldtallrik. Det var visst ganska många år sedan och det var i Rajasthan. Och alltså, jag var gäst hos, hade de vakter som gick med detta, vakter fanns ju så mycket obehagliga människor. Och som också, men han hade en stor teori, han lade fram den nu i år. Det är att Indiens elände är de fattiga. Det är nämligen så att poor, de fattiga, de bara konsumerar, de producerar inte. Så de är en parasitär klass. Det här är så som deras tänkning. Men man kan också se det på ett annat sätt. Det talas ibland, numera talas det mera sällan om underutvecklade länder. Men man ska tänka på det, så är Indien, om vi tar det intellektuellt, högsta nivån, jämnar teknik, vetenskap, allt är på högsta nivå, högre än den svenska, eller normala svenska. Det är inte riktigt så att man kan komma från Sverige, akademiskt eller så, med ljuset. Där finns det. Och diskussionerna, de intellektuella diskussionerna, i varje fall på en betydligt högre nivå i Calcutta,
modell om man är på de klasserna än vad de skulle vara i Sverige. Högre, kunnigare. På ett sätt kan man säga det att det här är ju inte så konstigt igen. Om ni tänker på om vi plötsligt skulle transporteras och kastas tillbaka till Frankrike före den stora revolutionen. Så också där är att det var lysande intellektuella samtalet. Och sen fanns det där utanför, när man, det var en upplevelse man hade när vi kom till Indien, att det fanns ju utanför någon sorts människoliknande varelser som kröp fram med sina hålor och som levde på rötter och annat. Och som gjorde en massa beskrivningar, det såg inte mindre. Den är från 1689 när det gäller Frankrike. Det är så. Jag menar, klassförhållanden är så. Så långt tror jag de flesta av oss kan känna till. När det talas om underutvecklade länder, så är Indien inte på något rimligt sätt underutvecklat. Det är på ett annat sätt. Det är något annat som är sant när det gäller Indien. Och det har vi i princip på vår kant sagt ändå så länge jag minns, ända när jag läste den första ordentliga bok om Indien 1940 måste jag säga, att Palme dött, så han var väl Palmes morbror för han var. Och som påpekade att Indien å ena sidan är oerhört likt. Oerhört likt. Var en i Indien och mer än det skulle kunna leva yttersta vänner. Å andra sidan präglas det av en fattigdom, ett elände, långt djupare än vad någon i Europa kan förstå. Det här är en stor uppmärksamhet. Jag tar lite av det här som bakgrund, för ni känner säkert till det här. Men det är således ett mycket hårt klassrum. Å ena sidan är det diskussioner, den öppna diskussionerna, kunnigheten, parlamentsgrejerna, materialet finns där. Det är inte som i sådana länder där allt sånt är förhemligat. Allt detta är känt. Och det är känt inom mycket stora grupper i Indien. Det finns djupt korrupt och andra, men det här är inga hemligheter. Och då kan man säga att det är frågan, det är ett klassamhälle, det är oerhört ett hårt förtryck. Om ni läser om att några hundratusen indiska fattigbönder begår självmord för att de inte kan betala penningutgångarnas skulder. Så förstår jag, i och för sig, det som då skiljer är att naxaliterna, kommunisterna, revolutionärerna, de försöker nu säga till dem att det är bättre att slå ihjäl penningutgångarna än hänga ut sig själv. Men det är således ett mycket hårt klassamhälle. Man kan säga vilken typ av klassamhälle det är. Och hur förtrycket, och det yttrar sig om det är många olika specifika sätt, kastsystem och allt detta. Men att det är oerhört hårt. Det är, och så här långt tror jag många av oss kan vara överens. Sen är då frågan, hur ska man se? Hur ska man se? Vad kan man göra? För det första är det en sak, och det har jag ju sagt många gånger. Vi kan inte göra någonting. Vi kan vara solidariska, vilket är så. Men framförallt ska vi akta oss för att komma in och säga åt de indiska vännerna vad de ska göra och berätta hur de ska göra. Här vill jag komma till någonting som är en gammal. Så ni kanske har läst, några av er, att Ho Chi Minh 1924 talade på Kominterns möte och påpekade att de europeiska kommunistpartierna, de var inte så allt möjligt i Asien, boxning och lite av varje, men de beskrev inte kolonialismens realitet, utsugningens realitet, och att det var svagheten i det. Jag tror inte så vitt jag kan se protokollet, det blir ingen större diskussion om detta. För det fortsatte ju.
Det fortsatte ju hela tiden. Det är tyvärr så. Kanske jag ska säga mer om det. Det är tyvärr så att den europeiska eller västerländska, kan man vara med, kommunismen eller vänster, har icke förmått vara solidarisk. Har tvärtom stått på andra sidan, för att ta en liten parentes. När det hela börjar i Algeriet, den nya konflikten, så kommit igång på allvar 57 år sedan över Paris, och jag pratade med en kamrat som jag suttit och jobbat med, vi har varit suttit på samma bord och jobbat ihop i ungdomsrörelsen. Och han sa att vi måste försvara, och jag sa, men hur fan är det här? Här är ju, man gör partiet, här sitter ju, här är de enda som bråkar, det är ju Sartre och vänsterintellektuella och alla möjliga sådana figurer, och ni är ju, någon bland er har varit, men annars är partiet tyst. Ni har haft inte riktigt annat mycket. Men du måste förstå att för den franska arbetarklassen så är detta tre franska departement. Och jag tror han hade rätt, och det tog väldigt tid innan de kunde komma in. Det finns faktiskt en del, och vi kan här gå tillbaka till en, just en diskussion just i kommentar. Ni vet, när de skulle diskutera den koloniala frågan, och det var Lenin och Reuel som diskuterade. Och ni kan gå till protokollen, men alltså, motsättningen var ju den att Reuel menade att det var i princip regnade på hönan som droppade på kycklingen, och då var det också lite skammal arbetarklass överens om det koloniala försöket. Och Lenin var inte överens, han menade naturligtvis att det var egentligen bara arbetaristokratin som var korrumperad, ni minns en gammal diskussion. Men så kan ni ställa er frågan, hur blev diskussionen i kommittén? Plenardiskussionen? Ja, men den blev ju inte, därför europeerna var tysta. Det är tyvärr sant att det har varit, detta har varit, kan återvända till den här frågan, detta har varit. När det gäller Indien så finns det också en föreställning här i våra länder om icke-våldet. Ja, för det första att Indien är ett våldsamt land, det trodde vi de flesta av oss som läser lite historia känner till. Men hela tiden, men inte bara det, man ska inte förläsa sig på Gandhi. Han var en oerhört skicklig politiker. Men bara det hur han förvandlas från den här slipsförsedda, uppklädda advokaten, Londonadvokaten, över till en indisk fattigbonde i Dorti. Han lyckades genomföra det som i varje fall ingen indisk kommunistledare vid den tiden lyckades. Det är göra sig själv till en av folket, det som en representant för folket. Han var så genial i politiken. Tänk på en sån sak som Saltmarschen. Där han, ni vet, engelsmännen hade endast från 1700-talet infört saltskatt. Och det var jävla plågsamt. Och så genomför han den där salt. Varför? För det är verkligen med salt. Jag vet inte, ja, det kanske det vi kan göra. Det är så kallt. I västkusten på det här. Salt kan man bara få fram genom på havsvatten och bra avdunstad. Och så gör han denna saltmarsch. Och det är oerhört långsiktigt. Han var en fullkomligt genial politiker. Samtidigt så var han ju det här icke-våldet. Han var försiktig, han spelade, jag minns att jag tar upp det här i boken också. De här stora Kvitt India-rörelser som då inte rapporteras i svensk press. Det ska ni titta efter. Går ni och tittar i svensk press från 42 och så vidare, hela som blir inget begripligt sens. Där ligger dock censuren i Indien, där är britternas censur. Att den lämnar Indienrörelsen under de fängslar och fängslar Gandhi, den blir inte rapporterad, för det får sig, det var mycket, mycket blod. Mycket blod. Om ni läser, jag skriver från det. Och det antalet, dels var det ett uppror mot den engelska överhögheten, och det fanns också rent befriade områden nere mot
kusten, västkusten. Med våld befriat området. Gandhi, han växlar dem. Men man ska inte gå på myten att det är icke-våld. Varför nådde Indien sin relativa självständighet? Jag säger relativa, därför att det kan återkomma till. Jo, det är mycket enkelt. Ja, britterna hade inga pengar. Ekonomiskt och fullt. Folket var ju emot. Det var frågan om de kunde sitta kvar. Ni känner till det här med eller det kanske inte gör, men att när man skulle ställa den här brittiska nationalarméns officerare inför detta i årsmålet, så blev det sånt uppror i Indien, så att inte bara Nero som har sagt, utan flottmyteri. När kungliga flottan gör myteri, när så väpnade styrkorna, så att pengarna var slut, de väpnade styrkorna gick inte att lita på längre. Britterna måste göra ett officiellt uttal, det skedde under förfärliga intriger och så, men i alla fall, det är inte icke-våldet att de har gott hjärta att lämna, utan de var så illa nödda och tvungna. Hade de inte lämnat, så hade de dels inga pengar att förstöra, men framförallt hade de sett sig inför ett blodigt uppror. Och det där går igenom hela vägen. Därmed ska jag väl, jag kunde tala oändligt mycket allmännare om detta. En sak till bör man nog säga. Nero, han var också skicklig. Han var hela tiden tveksam, men han var en kashmirdiplomat. Nero var visserligen, så vet jag vet, om jag minns, en avhållsman, men även om han hade druckit alkohol så var han så helig av börden att alkohol hade rörat sig till vatten i hans mål. och han var präglad av det. Han var präglad. Men låt oss återvända till vad boken egentligen var. Jag kommer in på sådana klockor i boken. Vad boken egentligen var. Den består av två avdelningar. Dels utsiktsplaneringen som vi kan skaffa här, som är precis vad du säger, det är mina erfarenheter, reflektioner, tankar. Och dels en bihang som finns på nätet, som heter Red Star Over China, Red Star Over India, .com.se. Nej, SE. Va? Bara SE. Alltså bara SE. Red Star Over India, .se. Och där har ni de här ordentliga intervjuerna. Men det är inte intervjuer. Utan det är så att vi talade ju, Gotham och jag, vi talade ju med generalsekreteraren och med de olika ledande kamraterna. Och när vi åkte fick vi utskrivna, det är detta utskrivna, 100 sidor eller så. Och det är så att, och det är så att deras statements, och där var en diskussion jag hade med förlaget, jag hade velat lägga in allt det som det ansågs för tufft, och det kanske är bättre att man delar upp det. Men i varje fall, jag hade ju varit där nere, jag hade ju varit i andra planers med Gunn, min dotter Eva, då 1980, och kvinnoförtrycket, realiteterna, oerhörda förtrycket, och också förbättrade gruppen. Ute på Indien, så där finns hemsida, ligger för övrigt några av de upptagningar, grafonupptagningar vi gjorde utav sånger och så. Men då, och jag hade läst om vad som hände på händelsen. Och på nyårsafton, när Andrea hade lagat mat och vi skulle äta det, så ringde de. Och då meddelade de att partiet ville att jag skulle komma ner för att möta ledningen i Danna Karania i Eastern Ghats i det stora djungelområdet i Västra Tolga. Och det var ju så lyckligt
vilket alltså Moderaterna var antagligen avsky, att jag hade, jag skulle till, jag hade fått anslagets pengar på kultur för mig att åka till Indien och föreläsa om svindlar. Så jag hade pengar, jag kunde åka och jag åkte på dem. Och jag föreläste om svindlar, så jag lurade inte. Men samtidigt så åkte jag. Och att ni ska förstå lite, men detta är en gammal revolutionär rörelse. Naxalbari var ju 1967. Och det har gått i olika motsättningar och utvecklats sedan dess. Och också sedan dess vi var där 1980 har det skett på olika saker. Men ni kan fråga varför i Fridesar de ringer mig och förvirras att komma ner. Svaret är mycket enkelt. De hade ju läst mig. Indien väntar. De hade läst detta Indien väntar. Det finns ju inte bara på engelska, det finns på olika språk i Indien. Och de ville därför att jag skulle komma ner och se hur det var. Och jag hade tänkt mig, det var ju naiv, jag hade tänkt mig att jag hade att ta in på hotell i den och så åka med söder. Men så var det ju inte alldeles, jag var klädd där. Så var det ju inte alls. Indien, Delhi i januari är svinkallt. Några som var där. Och så när man kommer så möts man då omedelbart med partirepresentanten och så förs man underground. Under jorden då, till ett säkert tillhåll. Det var förut en katolsk det var ju byggt, under 1800-talet med ett enormt högt i tak gjort för det största hettan med frösis. Men i alla fall, och de såg jag till att jag fick saker att läsa och småningom såg till att jag fick saker att ha på mig också. Men det är så att partiet är välorganiserat. Verkligen välorganiserat. De kan klara det och sen togs vi ner. Ett problem var när man åker ner mot det området man kom till nästan. Så är man nu, och det blev fördröjningar för det var fel på planet. Så att man var tvungen att övernatta i ett hotell. Och det var väldigt mycket emot. Därför att övernatta i ett hotell där det innebär så att skriva in sig för polisen man måste uppge. Varför Fride sa att man skulle där i Barstad. Och man får inte, och ni vet, man ska aldrig ljuga inför polisen. För då råkar man illa ut. Men man kan däremot tala mörkt. Så att vad jag skrev, det var inte, vilket också var sant och förstås innan, mitt oerhörda intresse för adivasis, ursprungsbefolkningens konstnärliga arbete. Och det var ju riktigt, det var inte hela sanningen. Förut tror jag inte de brydde sig, de arkiverade dåligt eller någonting. Ingenting hände. Och vi kom, och sen kom vi ner till det där stället vi skulle, när vi var i vattenfallet. Och där fick vi vänta. Vi skulle börja killen möta om det är andra klätt. Ja, ni vet alla vad de har med egna. Och sen dyker han upp och så de andra båten och de andra lite yngre i sällskapet vandrar iväg över floden och de ska upp och vänta och sen kommer en kille med motorcykel och så kommer man åka bort och snickla runt. Och sen över i en lip och sen börjar man skeva. Och det där, jag har ju roliga knä som man får med åren. Men i alla fall, de hjälpte mig. De sa när de kom till de första flodövergångarna de hade order om att bära mig över, alltså det blev då inte jag kunde gå för mig själv. Men och så efter och så drack vi te och de påpekade att vi kokar allt vatten. Och sen började jag jävla marschera. Och de såg att det bara var fina kvar. Och så gick det så upp i djungeln. En sak var viktig, det var en undväg. Det fanns ett poliskamp här och där som man gick runt. Och så var det stigen. Och man ska ihåg att det här är gammalt. Det var ju gammalt
Man ska egentligen inte använda ordet som stamfolk och det. Allt den där exotismen, det är ju lite folkfraktad. De här var de som hade bott i det här området hela tiden. De långt före någon indisk statsbildning som de bodde i. Men de visade då, de hade ungefär gjort som en folksgrupp där man kan hitta gamla i Sverige. Men de var avtecknade så man inte skulle ramla ner i det. Men att polisbrigaderna som kom, de gick ju på stigen och så fort mot tunneln. De sa att man ska vara försiktig för de inte bara dem, det fanns ju andra fällor runt om här ute. Det är Afghanistan. Ja, det var och så småningom där det blev allt för svårt. Då sa de att de hade order om att då skulle de bära mig. För att, ja ni vet, försinka eller någonting. Och bitvis gjorde de ordningen en bandvård som jag fick sitta på. Så var de iväg med mig. Och det var inte så helt omöjligt för att trots att jag är i chock och tung så är ju inte, så är det ungefär deras utrustning. Om de är några stycken. Och så kom han upp. Men så småningom på natten så är man ju uppe och så hör jag att det är vakter att de tjoar i varandra. Och så kommer man fram upp där. Var det ett läge? Det stod massa kamrater, nu vet jag uniform. Folkets befrielsegerilla med. Och de hälsar och så lall salam, röd hälsning och så är de glada att man kommer. Och så får man te. Och sen ur kommer en grupp andra. Som inte säger inte vilka de är. Vi börjar prata så småningom och förstår jag att den som kallas GS är generalsekreterare. Och först när de vill veta om Europa och om motståndet mot krigen i Europa. Och ni förstår ungefär vad jag säger. Och jag påpekar detta så är det ju Europa. Jag menar, de där som i Norge som gjorde politisk karriär på att vara mot NATO och det de sitter i regeringen och administrerar det, så är det väl hela linjen, så är det allihopa. Eller, och jag sa inte bara det, men jag tror inte annat. Sen började de prata om han, och sen har vi en lång diskussion som var alldeles mycket intressant, därför tonen var väldigt kamratisk. Men framförallt